Alltid med en variant. Kort där så lurar jag upp mig. Jag såg att du gjorde blonde, men jag är inte lika erfaren. Så ska det vara, eller hur? Ja. Wow, säg ja. Wow nu, ja. Hur känns det då, Oskar? Ja, det är mycket bra. Det är 2-2 nu här, va? Ja. Det här är viktigaste matchen idag.